Hej, jag heter Marie Ljungstedt och jag är krimiförfattare. Jag är väldigt glad över att vara här i Danmark och jag vill säga tack till alla mina danska läsare för att ni läser mina böcker och tycker om mina böcker. Jag hoppas att ni ska tycka om min nya bok också, Den dobbelte tavshed. Idén till Den dobbelte tavshed fick jag när jag var på ett cocktailparty och jag träffade en annan författare där, en kvinna. Och hon berättade väldigt yvigt för mig om sitt fantastiska äktenskap med sin man som hon hade varit gift med i 30 år. Och de hade det så bra och de var så nära varandra och de talade om allt. Men medan hon berättade det här så såg jag en annan kvinnas ansikte i mitt inre. Och det var en kvinna som jag också känner till och jag visste då att hon hade ett förhållande med den här författarinnans man sedan många år tillbaka. Och samtidigt så pratade ju då den här författarinnan om sitt fantastiska äktenskap. Och då tänkte jag på det här med hemligheter och dubbelliv och att människor kan sova tillsammans varje natt, äta morgonmat tillsammans och dela så många saker tillsammans men ändå ha såna hemligheter för varandra. Och det var så jag fick idén till boken. Anledningen till att mina böcker utspelar sig på Gotland, det handlar faktiskt först och främst om kärlek. När jag var 9 år var jag där första gången och jag glömmer aldrig när jag kom ut på den fantastiska sandstranden som var alldeles gyllengul och jag såg utsikten över havet och jag blev blixtförälskad. Då var jag 9 år gammal. 20 år senare började jag studera på journalisthögskolan. Och när jag kommer in i klassrummet den första morgonen så var klassrummet fullt, alla var där redan. Jag letade efter en ledig stol, jag hittade en ledig stol bredvid en man som var snygg, han var vacker, men han såg lite misstänksam ut när jag damp ner på stolen bredvid. Efter en stund så vågade jag fråga honom något och då svarade han med gotländsk dialekt och det är min man sedan 22 år tillbaka. Så att framförallt handlar det om kärlek, men också så tycker jag att Gotland är perfekt för mord. Det är en ö, det är det slutna rummet, det är den vilda karga naturen med klapperstensstränderna, med raukarna, med all fantastisk natur. Så att Gotland är perfekt för mord. Jag ägnar ju väldigt mycket tid till research, jag är ju gammal journalist, så researchen för mig är väldigt viktig. Den allra svåraste researchen, det var när jag skrev Den döende dandyn. För då skulle det handla lite grann om manlig prostitution. Och jag var då på en organisation i Sverige som arbetar för det här och pratade med en man och fick en intervju. Och han berättade för mig att den här manliga prostitutionen, den förekommer på sexklubbar där män träffar män för att ha sex, men där blir du aldrig insläppt. Så han försökte förklara för mig hur det såg ut inne på en sån här klubb. Och så gick jag hem och försökte skriva det här kapitlet och det gick inte alls. Utan jag tänkte jag måste komma dit på något sätt. Så jag ringde till den här klubben och fick prata med chefen, Roger. Och nästa dag så fick jag komma dit. Och han visade mig runt och det var filmer överallt, det var sexleksaker och såna här saker. Men ganska snabbt förstod jag, det här är ju bara för heterosexuella. Och jag sa till honom, jag vill komma in på den homosexuella delen. Och han sa, nej det går inte, där har aldrig någon kvinna blivit insläppt, det får du inte. Nej, sa jag, men han sa, jag kan visa dig hur det ser ut där nere. Så han visade mig på en dator hur det var möblerat där nere. Men efter en stund när vi hade pratat så tittade han på mig och sa, okej då, du får väl följa med då. Så vi gick till en dörr och där stod det en skylt, Boys Only. Och så öppnade han dörren och så var det en brant trappa som stupade rätt ner. Och jag fick hålla mig väldigt nära honom och väldigt tyst för att bara iaktta det som hände där nere. Och vi gick runt i korridorer som var som labyrinter och det var väldigt mörkt och det försiggick ju olika aktiviteter. Och sen precis när vi kom upp därifrån så sa jag till honom, nu måste jag sätta mig ner och skriva ner alla intryck direkt som jag hade fått där inne. Och så gick jag hem och så skrev jag det här kapitlet. Och man kan säga att även om inte allting, jag beskriver inga detaljer, men förhoppningsvis så känner läsaren att det finns mycket research bakom, även om bara så lite kommer med. Så att det var nog det svåraste stället att komma in på. Det var när jag skulle skriva Den döende dandyn, att komma in på den där klubben. Ibland när jag skriver så blir jag skrämd av min egen text.
en gång när jag satt och skrev om ett mord som skulle begås, så satt jag hemma på eftermiddagen i mitt arbetsrum. Solen sken in genom fönstret, barnen var i skolan, mannen var på jobbet. Allt var frid och fröjd. Jag sitter och skriver. Och så blir det ohyggligt. Och så blir det ännu mer ohyggligt. Och så blir det så ohyggligt, jag vågar knappt titta på min text. I samma stund hör jag ett skrammel från övervåningen. Jag måste ringa min man så han är med mig i telefonen. Jag smyger upp för trappan och letar igenom varenda skrymsle under varenda säng så att det inte ligger någon maskerad mördare och trycker någonstans. Så kan det alltså gå till när jag skriver. Och ibland måste jag resa iväg för att vara ensam med min text och vara ensam och skriva. Och när jag åker till vårt hus på Gotland som ligger väldigt ensligt på landet, så har jag vissa rutiner när jag ska gå och lägga mig, för jag är väldigt rädd för mörkret, rädd att sova ensam på natten. Då gör jag så att jag fäller ner persiennerna för fönstren och låter alla lampor vara tända i köket och vardagsrummet. Jag sätter på radion så att det är lite musik, så att om det skulle komma någon utanför så kan de tänka, jaja, där sitter de uppe i det där huset hela natten. Jag ser till att jag har telefon till närmaste polis och grannar vid sängen. Jag har till och med mobiltelefonen i sängen så att jag snabbt ska kunna slå larm om det händer någonting. Och det sista jag gör innan jag går till sängs är att jag tar min mans stora gummistövlar i storlek 45, 5 och 4 och ställer dem på furstukvisten utanför huset så att när den där maskerade mördaren kommer springande med yxan i handen så ska han stanna när han ser de här gummistövlarna och tänka, oj, här bor en man, och så springa till nästa hus. Det är ju så att jag vill gärna skriva spännande kriminalromaner med mycket miljö och intressanta karaktärer. Men det viktigaste för mig, det är den djupare historia jag försöker berätta i mina böcker. Och nu när jag har skrivit så många så kan jag se samma tema som återkommer i alla böcker, mer eller mindre. Och det är temat om uppväxten, barndomen. Hur barndomens utsatthet och bräcklighet och hur sånt som händer under barndomen påverkar oss resten av livet. Och det här med barndomen, det, och hur den påverkar oss, det återkommer i alla mina böcker. Jag har ju ingen plan för mina böcker, det har jag aldrig haft. Så jag vet inte själv hur många böcker jag kommer skriva i den här serien. I Sverige har jag nu skrivit 10 böcker. Och det har blivit en om året sedan jag började. Men jag har inte någon bestämd plan. Det kan bli en bok till, det kan bli 25 böcker till. Jag vet inte. Jag jobbar bara bok för bok. Men när jag jobbar med en bok så är jag helt fokuserad på den. Jag får inga andra idéer. Jag tänker bara på den boken jag håller på med. Men sen när jag känner att jag har skrivit klart boken och att historien fungerar, då är det precis som att det öppnas ett fönster i huvudet och så blir jag mottaglig för nya idéer. Och då händer det alltid så att jag ser någonting speciellt eller någon person berättar någonting för mig, någonting som är som ett fragment till en idé, och så börjar det snurra i huvudet. Och så blir jag så nyfiken på det där så jag måste börja undersöka det. Och varje gång har det här första fragmentet faktiskt blivit en bok. Och nu har jag i Sverige precis gett ut min 10:e bok, men jag har ett nytt fragment som snurrar i huvudet, så att det kommer säkert fler böcker. Det finns flera anledningar, tror jag, till att svensk krimi är så populär. För det första har vi en stark krimi-tradition i Sverige. Det finns många författare och många som läser krimi. Det har varit populärt i många, många år. Men sen har ju också genren breddats väldigt mycket de senaste 20 åren. När kvinnorna börjar skriva krimi så kommer det in mer vardagsrealism. Hur fungerar det i äktenskapet med barnen? Man kommer närmare familjen och det här lilla samhället. För 10 år sedan när jag började skriva och Camilla Läckberg, Åsa Larsson till exempel, vi debuterade samma år. Så jag tror det här med exotismen, beskrivningen av landsbygden och att ondskan kommer närmare på något sätt, jag tror att det intresserar väldigt många. Vi är ju många som skriver krimi i Sverige, men vi ser inte varandra som konkurrenter utan vi är goda vänner faktiskt. Som till exempel jag, Camilla Läckberg och Åsa Larsson. Vi träffas tillsammans med andra krimiförfattare och även andra författare också. Vi äter middagar, luncher tillsammans och vi är goda vänner. Och vi hjälper varandra och stöttar varandra i vårt skrivande. Så det är väldigt fint, tycker jag.